Oj, tjena. Kent Jonsson, bakom för kassen. Det är en liten kasse. Så mycket större ut när jag höll den fram till. Men det här är... Ja, vad är det här då? Det här är fortsättning på gårdagens video. Det här är då invigning av OK ICA nära Lugnvik. Svårt på det här. Man snubblar på orden eftersom vi har haft den så länge. Men nu heter det ICA nära Lugnvik i alla fall. Och vi fick en godisbag. Vi kan väl kika vad den innehåller. Det är lite bra prylar och naturligtvis lite godis och grejer. Men vi fick en sån här. Den här är väl okej. En O'boy. Man behöver inte ha boy inne, men det är en O'boy. När det är en sån här man kan ha läskeblaskig och vatten och grejer. Sitter det en sil in i det här. Så man kan sila bort vad man nu tänkas kan här. Så man inte vill dricka. Ja, det var en bra grej. Riktigt bra faktiskt. Sen har vi fått juleskum. Jajamän. Sen har vi fått en daim. Daim är väl okej, men jag är lite dålig på lakris. Så att ja. Och sen har vi fått en tomteklubba. Kan man kanske äta. Och sen har vi fått en liten godis här någonstans. Det ser farligt ut här när jag tittar på det. Det heter Zoom. Zoom. Jag har ingen aning. Ja. Godis är inte 100, men det kan väl vara bra någon gång. Så gick jag godis, den funkar väl. Sen har vi fått en kul grej. Polly Ghost Bananas. En liten pruttkudde med nyckelring. Ja, men det kan väl vara lite små. Jag spar det sista, bästa till sist här då. Jag slänger ner det här i bagen här igen. Så inte försvinner, man vet om det kanske någon här hemma hos mig som tar den. Det vill säga inga. Nej, men så kul ska vi inte ha det. Nu ska vi bara skärpa oss här. Så här fick vi också då. Vi fick 50 kronor rabatt på en sallad. Lyxigt bra. Så det blir salladslunch någon dag här, ser vi. Och så fick vi den här 10% på ett storköp. Jag har en grej kvar, som är bästa faktiskt. Eller bästa, men för mig då. Ja, jag vet, jag är lite halvgärn. Men en penna! Till min pennsamling, ICA nära. Jag vet inte om jag har någon ICA nära penna. Jag vet inte om jag visar pennorna, men någon dag kanske jag kan visa dem. Men jag fick en penna, det är riktigt. Riktigt fränt faktiskt. Så nu får vi ligga kvar i den här plastförpackningen till samlingen. Ja, nog är surrat. Nu ska vi gå fara till ICA nära Lugnvik då och kika på lite bilder från invigningen. Okay.